Hur är det? Det är bra. Hur är läget? Det är bra. Du kan stå precis där mellan LD och O. Eller? Ja, precis där. Ja. Mitten. Mm. Så berätta lite om dig själv. Jag heter Ultiba Erbimba. Jag kommer ifrån Mongoliet. Mm. Jag har bott här i Sverige nästan 5 år. Så att, jag brukar också sjunga i hemma mest. Så hur skulle du beskriva dig själv som artist? Jag som är Asher kanske. Som vadå? Som Asher. Som Asher, är... Asher. Oj. Yes. Så du kan dansa också? Ja, alltså, jag kan dansa lite grann. Perfekt. Vad då för slags dans? Hiphop? Alltså min egen dans som jag kan lite grann. Kan vi få se egen lite? Dans. Ja, jag vill typ. Se. När folk säger att de har sin egen grej, det måste jag säga. Alltså. Sådär, ja. Wow. Ja, det var faktiskt ganska det var eget. Ja, det håller vi med om. Ja. Men Asher är ju kanske en av de absolut bästa popsångarna och R&B-sångarna på marknaden. Det ska vi... Yeah. Det ska bli väldigt spännande att se hur du löser detta. Vad tänkte du sjunga för något? Westlife, If I Let You Go. Mm. Nice. Mm. Från Asher till Westlife, okej. Day after day, time pass away, and I just can't get you off my mind. Nobody knows I'm hiding inside. I keep on searching, but I can't find the cruise to show, to let you know, I never felt so much love before. The one second I'm thinking about, taking the easy way out. Why if I let you go, I will never know what my life will be holding you close to me. Will I ever see you smiling back at me? Oh yeah, how will I know if I let you go? Och jag som din vän säger att du nog ska syssla med någonting annat liksom. Spendera inte din tid på kanske någonting som du har naturligt talang, va? Hiphop sa du? Nej, någonting som du har mer talang på. Inte hiphop heller. Nej. Kanske hiphop. Dansandet var faktiskt lite bättre. Men ja, du är inte en popstjärna tror jag, och du har inte så mycket musikalisk naturlig talang, känner jag i alla fall. Okej. Och som din vän så skulle jag säga att du kanske ska syssla med någonting annat. Jag känner samma sak. Jag ska bara rekommendera dig att hitta någonting annat. Det här var inte bra. Nej. Det är helt okej för mig. Ja, perfekt. Men tack för att du kom. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha så kul. Detsamma. Du med. Hej hej. Hej då. Ha det bra.